annan elefant och tre elefanter balanserade på en liten, liten, liten spindeltråd. Det tyckte de var så intressant, så de gick och hämtade en annan elefant. Ja, nu härmar ni elefanter här och sätter det som en snabel i ena armen och håller för näsan. Det låter så skojigt när du sjunger. Ja, då blir det så här. En elefant balanserade på en liten, liten, liten spindeltråd. Det tyckte han var så intressant, så det låter precis som man är förkyld då, när man håller för näsan. Är det någon som är förkyld på det? Jag. Du visar lite grann förkyld. Förkyld det är man nog ibland både lite nu och då. Kom nu då! Vadå? Ja, hejsan igen och välkomna till dagens enda barnprogram här i TV2, denna 13:e dag jul som den kallas. Ja, nu börjar jullovet dra mot sitt slut och imorgon är det vanlig skoldag för de av er som har börjat skolan igen. Nå, dagen till ära, denna 13:e dag, så ska vi börja en ny serie här i TV2. Ja, ny och ny förresten, den har faktiskt visats tidigare, men det var några år sedan. Ballongen spricker heter serien och det är en teaterlek om vad som händer hemma hos en familj tidigt en morgon. Det är lilla Saras dockskåp med alla dess figurer som plötsligt får liv när dårfinken uttalar den magiska trollformen axar, braxar, lejontand fast på låtsas. Ja, så försvann det lilla titt- och dockskåpet för den här gången. Ja, det är nog en och annan av er som är lite trötta nu, precis som dårfinken, och som snart ska gå och lägga er, åtminstone bland de minsta av er. Ja, imorgon vid samma tid, då fortsätter den här teaterleken. Och då får vi bland annat se vad som händer när Sara småkivas lite med sin lillebror Ola, som hon är en aning svartsjuk på faktiskt, eftersom han, tycker i varje fall Sara, får lite för mycket uppmärksamhet. Men ni förstår, han är ju så liten. Ja, imorgon blir det också ett barnprogram om en rolig färd på en järnväg genom Kanada med komikern Buster Keaton vid spakarna. Om Bertram, en olyckligt förälskad och begåvad men för sina glasögon lite retad skolpojke, handlar så en tv-film klockan 18 imorgon kväll. Bertram är förtjust i den onåbara Louise och alla tycker bara att han är fånig. Men Bertram är minsann inte den som inte kan eller vill ge igen. Och det gör han, men på sitt alldeles speciella sätt. Ja, och så sist bland barnprogrammen imorgon kväll blir det också ett boktips. Nu ska det dock snart handla om cirkus här i TV2, en alldeles speciell svensk cirkus. Det är så att i Norsholm, ett litet samhälle intill Göta kanal mellan Norrköping och Linköping, finns det en riktig cirkus. Det är Norsholms ungdomscirkus, en cirkus där cirkusartisterna är mellan 5 och 17 år alla. Sommaren 1985 turnerade Norsholms ungdomscirkus i Mälardalen och i Östergötland med en föreställning som han kallade Den röda kristallen. Och det är delar ur den föreställningen som vi alldeles strax ska få se glimtar. Vad nu då? Cirkus, mitt i vintern,